44 05 tabellen visar i statistik från ett litet företag där sexpersonen arbetar. Som ni ser här nu. Rita ett spridningsdiagram för att undersöka om det på företaget finns korrelation svag eller nej, stark, svag eller ingen mellan ålder och lön. Okej? Okay? Ålder först. Ålder 24. 26. Ah, som ni ser nu. Jag har min skärm. Jag använder Casio 5FX9750. Om ni ser. Om ni är första gång för mina genomgångar så har jag. Jag kanske kan gå exit här. Men nu här. Så väljer man bara med stat då. Så har jag 24, 26, 32. 35. Nej, 32. 35, 30, det ska vara 6 stycken, 41. Ja. Okej. Okay. Vi ska bara titta en gång till. 24, 26, 32, 35, 30, 41. Och sen deras lön. 21 000. 19 000. 26 000. 30 000. 38 000. 23 000. Som ni ser är det spridda. Kanske. Vi får se. Och sen vi tittar på graf. F1. Graf 1. Som ni ser. Ni kan inte se. Därför det är på grund av den. Men om man tittar bara på de tre stycken så det finns. Men det finns ingen. Så det finns ingen korrelation för ålder och lön. Utbildning och lön istället. Ska vi titta. Vi har fortfarande utbildning med exit. Vi behåller lön. Utbildning istället. 3. 3. 5. 6, 7, 4. Och sen graf igen, F1. Så ser du att det finns positiv korrelation. Det kan vara sant. Så utbildning och efter grundskolan. Om man har bara gymnasieutbildning så har man lite mindre. Den här sticker ut. Jag vet inte vad som har hänt med honom eller henne. Men som ni ser, trots att den är yngre, så är man de som har lite mer högskoleutbildning, det är de som känner mest. Förutom honom då, som är 41 år. Så det finns positiv korrelation. Antal år i företaget och lön. Ska jag titta. Exit. Igen. Så antal år. 4. 2, 6, 9, 3, 10. Så där vi graf 1. Som ni ser att jag skulle inte säga att det finns lite kanske. Om man tittar på den här fyra stycken så ser man att de men det finns två som sticker ut. Så jag kan säga att jämfört med utbildning och lön som är mycket, mycket positiv, stark är det. Och det här är lite svagare då, om man säger så, på grund av den här två som sticker ut. Annars, ja, väldigt, väldigt svag.